Välkomna till Sankt Johannes och att fira den tredje söndagen i påsktiden. Temat idag är den goda heden. Men den tredje söndagen i påsktiden är speciell för oss i Sankt Johannes. Det är nämligen kyrkans födelsedag. Och i år är det 40 år sedan kyrkan invigdes. Vi hade planerat festhögmässa och kalas idag. Men så är det ju med kalas, att ibland behöver de skjutas upp. Och det kan ju kännas sorgligt, inte minst på bemärkelsedagen. Men Sankt Johannes kyrka har i alla fall fått ta emot gåvor. Jag läser en hälsning ifrån församlingsrådet. Johanneskyrkans församlingsråd ser framåt och uppmärksammar jubilaren genom att plantera ett vårdträd utanför kyrkan. En magnolia som ska sprida glädje och lycka i församlingen, både nu och framgent. Även om världen går under imorgon så planterar jag mitt äppelträd idag, sa Martin Luther. Ja, handlingskraft och framtidstro är ju mycket bättre alternativ än uppgivenhet. Så hoppet och vår tro på framtiden kan ingenting radera ut. Magnolian är en symbol för ljus framtid i Sankt Johannes församling. Så låter vi våra kyrklockor ringa oss samman. Öppna era hjärtan och lyssna till Johannes evangeliet. Nu inföll tempelinvigningsfesten i Jerusalem. Det var vinter och Jesus gick omkring i Salomos pelarhall i templet. Då omringade judarna honom och sa: "Hur länge ska du hålla oss i ovisshet? Om du är Messias, så säg det öppet." Jesus svarade: "Jag har sagt er det, men ni tror inte. Gärningarna som jag gör i min faders namn vittnar om mig. Men ni tror inte, därför att ni inte hör till mina får. Mina får lyssnar till min röst, och jag känner dem, och de följer mig. Jag ger dem evigt liv, och de ska aldrig någonsin gå under. Och ingen ska rycka den ur min hand. Vad min fader har gett mig är större än allt annat. Och ingen kan rycka det ur min faders hand. Jag och fadern är ett." Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus. I en av katakomberna i Rom så finns det en bild av en ung herde som bär ett lamm över sina axlar. Det är en av de äldsta Kristusbilderna som finns bevarade. Vi vet inte vad som har hänt med lammet. Men någonting är det som gör att det inte kan gå självt just nu. Någonting längs vägen har stukat den så illa att just nu behöver den bli buren. Och ibland så blir även vi liggande, fällda till marken av det som har skett, av det som är våra liv. Och vi förmår inte att ta oss vidare själva, inte just nu. Vi kan inte följa skocken som om ingenting har hänt, och vi märker att plötsligt är allting annorlunda. Kanske är det först då som vi som är får av den typen att de helst vill gå själva och finna sina egna stigar. Det är då vi låter oss bli burna. Så mycket i att våga tro.
är att inte kämpa emot, utan låta Gud älska oss. Att låta sig vila i skaparens famn. Låta Jesus bära oss när vi inte själva orkar vara kapabla och dugliga med skutt i stegen och våg i ryggen. Så är det också i fårflocken. Vissa får låter bara herden komma nära, bära dem när livet har stukat dem. Och de fåren, de lite yviga, de måste herden hålla extra koll på. Men han kallar även på dem. Och förr eller senare, vet han, kommer de också att vila på hans axlar. Så ofta när vi inte hör Guds röst beror det på att vi inte själva riktigt har tid att lyssna. Eller att vi i tanken är någon annanstans. Det i livet som gör oss bortvända från oss själva gör oss också bortvända ifrån Gud. Och jag tänker att utmaningen för många av oss just nu är att våga vila i Kristus. När så mycket av det som vi annars tar för givet inte längre går. När vi inte vet hur vi ska ta oss vidare, då får vi låta oss bli burna. Vi kan känna oss lite onyttiga där på hans axlar. Men att bli buren av Gud är en erfarenhet som kommer att stärka oss. Och där i vår svaghet kan vi tydligare höra herdens röst. Och relationen till herden blir alltid annorlunda efteråt. För det grekiska ordet lyda, som vi hörde Jesus tala om idag, det betyder snarare hörsamma eller lyssna. Att lyssna in herdens röst som kallar oss till sig. Och det är inget yttre påbud. Någonting som vi är ålagda att följa och som gör att vi måste slå dövöra till vårt inre för att det ska vara möjligt att följa honom. Att lyssna, det är att höra rösten som kallar i din längtan. Kallar på oss genom sin kärlek för att väcka vår. Och lyssna till Gud, det gör vi med hela vårt väsen. Med hela vårt förstånd, hela vårt hjärta och hela vår tro. Det är så han kallar oss, herden. Han som vill bära oss till den frid vi inte själva kan skapa. Vi ber dagens förbön. Gud, tack för att du är vår gode herde. För att du alltid är vår vän. Lär oss att leva under ditt beskydd. Tack för att du lyssnar på oss och att vi alltid får lyssna på dig. Lär oss att älska vårt jordklot, våra medmänniskor och dig Gud. Lär oss alla att vara rädda om vår frihet så att vi kan välja kärlekens väg. Må vi alla i vår värld ta vårt ansvar för att välja kloka ledare som kan samla alla goda krafter som finns. Tack för vår kyrka, för att vi trots allt som sker på något sätt kan vara i vårt kyrkorum där vi kan be och tända ljus. Vi ber för Johanneskyrkan som fyller 40 år i år. Låt oss se fram emot att fira detta tillsammans när allt är som det ska igen. Vi ber för alla våra församlingsmedlemmar, för alla sjuka, för alla som mist någon som står dem nära. Vi sänder våra böner till alla som på något sätt är delaktiga i vården av de som har blivit sjuka i det virus som omger oss nu. Tack Gud för att alla i vårt arbetslag är friska. Beskydda oss och led oss i det arbete som vi har framför oss. Och ge oss den kraft som vi behöver. Tack Gud för våren. Tack för allt som spirar och gror. Tack för att vi får uppleva något av det vanliga i våra liv.
I Jesu Kristi namn. Amen. Vi ber. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din makten och äran, i evighet. Amen. Öppna så era hjärtan och ta emot Guds välsignelse. Herren välsigne er och bevara er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herren vände sitt ansikte till er och give er frid. I Faderns, Sonens och den helige Andens namn. Amen.